Anpassat ledarskap är en pedagogisk webbkurs för dig som är ledare för barn och ungas fritid. Kursen förklarar på ett enkelt sätt vad ADHD och autism är och vilka ledarskapsstrategier som fungerar bäst. Genom praktiska övningar får du pröva hur ditt ledarskap fungerar i olika situationer gentemot barn, ungdomar, vårdnadshavare och andra ledare. Kursen innehåller animerade filmer och föreläsningsklipp. All text går även att lyssna på. Kursen tar cirka 90 minuter och du kan göra den i din mobil när det passar dig. Kursen har utvecklats av scouterna och friluftsfrämjandet, men det ledarskap du får lära dig fungerar i alla verksamheter. Ett anpassat ledarskap handlar om att lära känna dina deltagare, vara tydlig och ta det lugnt. Kontakta oss för att ta del av webbkursen Anpassat ledarskap.